Det här är hane 2. Han har ju ballaste mönstret. Han är ännu mer svart. Hans rosetter går mer bakåt i flyt. Mm. Kom, visa upp dig lite. Han har lite mer svärta. Han har ännu silkigare päls om man ska vara kinkig på sånt. Kolla andra sidan. Så. Snygg filur. Akta dig, Marie. Så, gå ner. Så, vi kollar ryggen. This is the rygg. Det här är ju än en barn av naturen. Hej, ska vi se på huvudet? Ska vi kolla på huvudet? Oj, vilken mupp. Det är svårt att kolla det här. Hej. Ja, han har väl ganska likt huvud. Lite längre tror jag. Han får lite mer längd i sitt huvud än den andra. Lite mindre öron. Kanske kommer de dock sitta en aning högre. Jag vet inte riktigt. Man kan inte säga det riktigt. Han har ändå fin nosbredd. Så vi ska kolla profilen då. Jag har knappt kollat ordentligt på de här faktiskt själv. Alltså han har nog sämre haka faktiskt tycker jag. Måste jag säga. Han har lite sämre haka. Jag gillar huvudet bättre på ettan. Mm, det gör vi. Han är lite större just nu ettan, men det kan ju vara tillfälligt. 20 gram eller något sånt där.